Hej och välkommen till Kedron Nico. Idag kör vi en Induce-challenge. Vi tänkte försöka äta 1,5 kilo induvel på 15 minuter, det vill säga 5 minuter på ask eller... Ja. Ja, bara vi ser vad vi lyckas. 3 askar var alltså. Hur känner du för den här challengen? Ja, jag är taggad. Jag är taggad, men vi är inte så mycket för varken äta fort eller mycket. Nej. Men man får ju testa. Ja, vi måste ju försöka. Ja. Vi säger 15 minuter, och vi börjar. Ja. Inget skall på den här gången. Tugga så här lika fort som det. Ni som äter 2 kilo och 14 pizza och allting, alltså det, ja, det jag förstår inte hur ni gör. Inte jag heller. All kväll till dem. Absolut. Och vinduvel är gott, jag älskar vinduvel, men... Men vi kan ju inte äta sen. Nej. Vi försöker ofta, eller ja, inte ofta. Vi försöker nu på hur mycket tar vi. Vad var allt? Tillsammans. Det var 1,5 kilo. Mm. Jag kanske äter 700 gram. 600 gram för gissa. Men jag åker upp fortast den här. Tiden är nått ute, men jag har ingen chans. Nej. Och jag börjar ta emot. Det tar emot rätt rejält för mig. Så jag säger väl att den här kärleken är färdig. Men oss emellan så vann ju du. Ja. Tack. Men det är ju annars här igen. Big fail på vad vi trodde att 5 minuter. Big fail, ja. Ja, big fail. Men jag har ju vinduer så räcker då. Ja, du får gärna behålla. Jag kan ta med i nasken. Tumma upp tippet om du vill se med Sedonic och testa. Så ses nästa gång.